hade lika mycket effekt som de gör innan. Ändå så hade man ibland hängt på 2 stycken 600 kilos bomber och startat mörker. Bekämpa mål på marken eller vattenytan. Spaning, då hade man kameran i husen. Och jaktversionen, då hade man de här kärrorna en navigatör i baksits som då hjälper att stigma piloten. Det är en gammal sanning, den tystaste som finns. Det är en navigatör som inte vet vad det är. Susan kallar det att med. Ja, då kommer det ställa inför landning och tyvärr blev det ju tack vare vädret inte riktigt, men jag tyckte det var otroligt häftigt att se de här puffarna och de vita striparna i vingspälsen och att han trots allt lyckades visa upp information. Och på den tiden när Lansen var i aktiv tjänst på den tiden fick man flyga ner på 10 meter över vattenytan och 20 meter över land. Och i attackversionen av Lansen